Sara Skyttedal, välkommen hit. Tack så mycket. Taggad under Almedalsveckan. Ja, men verkligen. Det är ju höjdpunkten för oss politiker, helt klart. Tredje dagen är vi inne på. Hur många champagneflaskor har du poppat? Inga faktiskt. Oj. Än så länge. Jag hoppas kunna dricka lite champagne efter Ebba Busch Thors tal ifall hon levererar. Så det får jag vänta på. Däremot så är det fritt fram att bjuda mig på champagne. Och det har ju hänt. Vi pratade lite väder här innan vi gick igång. Du sa som svenskar gör. Ja, men som svenskar gör. Alltid när man ska kallprata lite. Vi sa ju att det är risk för regn imorgon. Ja. Är det kanske också en antydan på att det går ganska kast för er i opinionen? Jag vet inte. Det brukar ju vara... nu har det stått att det ska regna nästa dag sen jag kom hit i söndags. Mm. Så att det här ovädret tenderar att skjuta upp sig. Så det kanske faller först på vänsterns dag på söndag. Vi får se. Det är inte Gud som straffar er. Nej då. Nej, okej, vad bra. Du, lite allvarligare snack. Bråvallafestivalen. Rosanna Dinamarca var upp här alldeles nyss. Vi har talat med väldigt många om det. Sexuella ofredande och våldtäkter på unga tjejer. Varför tar det här aldrig slut? Nej, det här är ju, det är ju faktiskt inte ett helt nytt problem. Jag var själv på Bråvallafestivalen faktiskt. Det är ju, det är uppenbart att arrangörerna inte riktigt vet hur man ska hantera det här. Man visar stora liksom, typ instruktionsfilmer liksom, på festivalen om hur man ska liksom, ta sig an och närma sig unga tjejer. Och det är uppenbart att vi liksom, måste dels fundera på vilken liksom, kultur vi odlar, vilka värderingar som ska gälla i samhället. Men jag tycker framförallt också att vi ska markera hårt mot dem som gör de här övergreppen. Att se till att försöka prioritera utredningsarbetet på polisen och fler poliser som är närvarande också kan förebygga, men också höja straffen för de som faktiskt döms för de här sexualbrotten. Stefan Löfven var ju ute i morse i SVT bland annat och sa just att han vill se hårdare lagar mot sexualbrott. Det välkomnar du? Det är definitivt någonting jag välkomnar. Det är någonting som jag och mitt förbund har pratat om länge. Det är viktigt att det finns en proportion. Och det finns ju alldeles för mycket av ett gärningsmannaperspektiv i svensk straffmätning där man inte, där man får rabatter för allt möjligt. Och ifall offret väntar med att anmäla, ifall det är många brott, ifall gärningsmannen skadar sig när man begår ett brott. Det är ju helt sjukt att ha den typen av rabatter som utgår från gärningsmannen och inte det faktiskt det offret som har blivit utsatt för brottet. Rikspolischefen och polisen har ju varit ute i en kampanj nu med armband. Tafsa inte armbanden. Ja, jag hade ju inget sånt på Bråvallafestivalen. Så jag var ju lite orolig där att nej, inte i protest. Vad tycker du? Normen där, ska ju vara att ingen ska bli tafsad på. Man ska liksom kunna få behålla hela sin kropp och varenda kroppsdel intakt liksom, utan att någon berör dig förrän man säger ja. Liksom. Och det är ju men vad det tycker du då om att polisen gör en sån här kampanj med armbanden? Alltså, jag tycker att det finns... Det här är ju sista exemplet på varför rikspolischefen inte borde fortsätta ha något förtroende. Jag tycker att det är dags att Eliasson avgår. Det är ju du och Sverigedemokraterna, eller ja, du och du, men det är ju ni och Sverigedemokraterna som ropar högst om att Dan Eliasson ska avgå. Ja, typ hela poliskåren tror jag ropar allra högst. Det är de som i den här stora omorganisationen har en chef som inte förstår sig på varken yrket i sig, men som inte heller tar alltså hela yrkeskårens behov på allvar. Och vi har en rikspolischef som inte ens äskar tillräckligt med pengar för att kunna fullfölja det uppdrag som man kan förvänta sig. Polisen kan idag inte garantera lag och ordning i flera av svenska utanförskapsområden. Och det är ju helt oacceptabelt att vi inte ens kan att lagens långa arm inte når ut till hela samhället. Vi ska prata lite om krisen inom Kristdemokraterna också. Alf Svensson, eran landsfader, var ju ute för någon vecka sedan i SVT och sa att KD är ett parti för svaga i samhället. Håller du med om det? Jag tycker absolut att de flesta politiker ska ha en utgångspunkt att förbättra situationen för de som är mest utsatta. Men är det jag delar er primära väljargrupp? Jag delar dock inte Alf Svenssons analys att vi genom den tydliga borgerliga profilering som vårt parti har inte levererar det här. Utan det, jag kommer ju själv från ett utanförskapsområde. Jag menar att det är högerpolitik och inte vänsterpolitik som levererar de lösningar som faktiskt tar människor ut fattigdom, tar människor ut ur utanförskap och ger därmed
en bättre framtid för de som har allra svårast i vårt samhälle. Men är det rätt strategi att vara höger om Moderaterna? Det är helt klart, det behövs ett tydligt borgerligt alternativ. Och Moderaterna gör ju lite omsvängningar, en till höger, en till vänster. Lite som ett liksom företag som liksom tar sig till av senaste marknadsundersökningen och anpassar sig för kundkretsen. Vi måste ha partier som står upp för sina ståndpunkter, sina ideal. Och jag menar att mitt parti har, för man vågar fullt ut, den trovärdigheten att kunna leverera det. Hur ser du på framtida samarbete inom alliansen? Alliansen är ju det som har gjort att vi gjort någonting historiskt. Vi har haft två mandatperioder med borgerliga regeringar. Men nu så ser vi att det framförallt är ett parti som var dominerande. Och jag tycker att mitt parti skulle kunna kosta på sig att bråka lite mer. Att vara lite tuffare i förhandlingarna. Och framförallt så måste det synas att det gör skillnad att rösta på något av de här fyra partierna. Vi är trots allt olika även om vi har en gemensam värdegrund. Så jag tycker att vi bör fundera på hur vi ska agera inför nästa val. Liberalerna har ju sagt att man kanske ska ha varsitt valmanifest. Jag tycker att det är viktigt att man visar att vi är ett enigt alternativ när det gäller ekonomisk politik för att få en fungerande arbetsmarknad. Men i övrigt så finns det ganska stora skillnader som man kan förändra då, vilken framtid man vill ha. Vill man ha en tydligare röst för starka familjer, för ett starkare försvar, för fler poliser? Ja, men då kanske man ska rösta på Kristdemokraterna. Men du, hur är stämningen inom Kristdemokraterna nu? Det går ju, opinionsmätning efter opinionsmätning går ju riktigt, riktigt dåligt. Ni är ju nästan nere på FIs siffror. Vi är nästan nere på Miljöpartiets siffror också, det är helt sjukt. Men så här, det är klart att man inte hurrar när man löser opinionsmätningar. Men framförallt, jag oroar mig mindre för det och mer för det faktum att mitt parti i valen har gjort en sett sämre val varje val sedan 1998. Och det här är ju en trend som inte får fortsätta. Ebba Busch Thor är ny på sin post. Jag är övertygad om att hon kommer att leverera ju närmare valet vi kommer. Att fler kommer att ha förtroende för att det är vi som är det tydligt borgerliga alternativet i svensk politik. Men än så länge så är det uppenbart att vi inte har visat val efter val att vi gör den här skillnaden. Så det är ju dags att vakna till nu från Kristdemokraternas sida och leverera någonting som visar att vi faktiskt gör skillnad. Uppenbart så tycker inte väljarna det idag. Nej. Och tittar vi ju då på den senaste SCB-mätningen så visar det ju att Kristdemokraterna får 3,1%. Och faktum är ju om man då enbart tittar på de här större SCB-mätningarna så har det ju inte i någon mätning sedan Ebba Busch Thor tog över så har det ökat. Vad gör de för fel? Det tar ju lite tid. Det var ju samma situation för Annie Lööf efter hon tog över. Det tar tid. Men inte samma dramatiska tapp är det ju inte. Nej, de började ju på en väldigt låg nivå också. Det har ju vi också gjort. Så det är ju ganska liknande trend. Jag tycker ju att det som Annie Lööf har gjort bra är ju verkligen att profilera sitt parti. Och jag tycker att det är det som vi måste våga välja linje. Men det är det som Ebba Busch Thor. Nu har man gått lite halvvägs fram i sin tydlighet. Jag hoppas att vi kommer vidare. Jag hoppas också att Ebba Busch Thor levererar detta i sitt tal på imorgon. Jag tror också att det kommer bli rätt bra. Men är hon verkligen rätt person att leda Kristdemokraterna? Ja, helt klart. I en tid där etablerade partier utmanas. Vi ser att de stora maktpartierna runt om hela västvärlden utmanas av både populistiska partier och populistiska personer. I den tiden så behövs det politiker som är handlingskraftiga, är beredda att ta till de förslag som människor kräver för att få samhällsutmaningen att fungera. Och min bild av Ebba Busch Thor är att hon är mer stark än någon annan partiledare i svensk politik. Så hon är helt klart rätt person att leda Kristdemokraterna. Du har ju tidigare sagt att er relation har förändrats lite. På vilket sätt? Det har jag inte riktigt sagt. Jag har sagt att vi har god kontakt. KDU är ett ungdomsförbund som verkligen påverkar politiken, som gör ett avtryck i Sverige, inte bara inom det ungdomspolitiska Sverige utan som faktiskt har varit med. Och framförallt då var ju vi som fällde decemberöverenskommelsen, liksom den här stora strukturen som låg som en stor tung filt över svensk politik. Så min bild är att vi har en bra relation. Och men är ni vänner? Är det så att du har en direkt lina till henne och kan ringa upp? Ja, absolut. Det kan jag absolut göra. Det händer att jag gör det. Och vi har en god dialog. Vi lärde ju känna varandra i ungdomsförbundstiden. Vi började i KDU ungefär samtidigt och kom in i KDUs förbundsstyrelse vid samma tidpunkt. Det går lite sådär, min karriär. Lite sådär. Om vi pratar lite migration då, för det är också ett ämne som ni gärna vill prata om, men det känns som i där att migrationen, ni blev omsprungna av Moderaterna. De tog över den här frågan, de stal den från er. Jag vet inte, jag tror att rätt många
klassiskt moderata väljare besvikna över att partiet kommer liksom i efterhand. Mitt parti var först ut att kritisera den rådande politiken. Dels jag själv, men också Göran Hägglund som ju då var partiledare. Var den som först talade om att vi kanske behöver gå över till temporär uppehållstillstånd. I det skedet så blev vi kritiserade från väldigt många moderater även för det här. Och jag tror att rätt många väljare minns detta. Nu så krävs det att vi levererar ytterligare försvar. Jag tycker ju att än så länge så har ju riksdagen gjort ett antal förändringar som hanterar den mest akuta situationen. Men ingen har faktiskt tagit till de förändringar som krävs på sikt för att få migration till Sverige att funka. Och vågar ta ansvar för att vi har en asylrätt som inte lyckas ge skydd till de allra mest utsatta. Då krävs det mer handlingskraft. Jag hoppas att mitt parti tar vid i den diskussionen för att faktiskt få ett system som fungerar. Nu gör vi det, har vi hanterat akuta situationer med att göra det svårare att komma till Sverige. Vi har gjort det mindre generöst för dem som tar sig hit. Men jag eftersträvar ett system som får det att funka på längre sikt. Framförallt så ska det bygga på kvoter där vi kan vara helt ärliga från politikens håll och säga att vi kan inte ta emot alla på kort sikt. Men låt oss ta emot dem som har störst behov och se till att de kan ta sig hit lagligt utan flyktingsmugglare och de olagliga och farliga dödliga vägarna över Medelhavet. Nu har vi ju en asylpolitik och asyllagar som är några av de hårdaste i Europa. Vi bygger också höga murar för att människor inte ska få ta sig in till Sverige. Samtidigt så bevittnar ju då en fruktansvärd flyktingkatastrof med 65 miljoner människor på flykt i världen. Är du stolt över den här politiken? Alltså, vi har ju lagt oss på EUs miniminivå nu. Men jag tycker ju att det har varit en hycklande politik även innan. Alltså, det är aldrig så att vi har haft möjlighet att ta emot alla som vill komma till Sverige. Det anledningen men alla till att vill ju inte komma till Sverige. Nej, ju men fler hade gjort det ifall vi inte hade haft de här, att det inte hade gått att ta sig till Sverige lagligt. Man måste betala skyhöga summor till flyktingsmugglare för att kräva sin rätt, helt enkelt. Anledningen till att det kom så många förra hösten var ju inte bara, det var ju 40 miljoner på flykt även innan inbördeskriget i Syrien. Och alla de som kommer till Sverige kommer inte heller från just det här kriget. Så det är uppenbart att vi aldrig haft den här kapaciteten. Och det var att EUs yttre gränskontroll fallerade. Och att vi också ser en minskad fattigdom och fler har råd att betala flyktingsmugglare. Därför som det kom fler till Sverige. Det var ju inte en direkt följd bara av inbördeskriget i Syrien och IS framfört i Mellanöstern. Så det krävs ju att man vaknar upp och vågar säga att det faktiskt finns en gräns. Att vi, om vi inser att vi inte kan hjälpa alla, vilket alla partier utom Centerpartiet och Vänsterpartiet verkar tro. Alltså det är bara det partiet som tror att statens omfattning kan vara hur stort som helst. Och det, alltså Vänsterpartiet. Och det partiet som tror att statens omfattning kan vara hur liten som helst. Centerpartiet som tror att vi kan ta emot hur många som helst. Alla andra tror vi att det faktiskt finns en gräns för vår kapacitet på kort sikt. Då måste man ju se till att vi kan garantera att de som är mest utsatta idag så är det gamla kvinnor och barn som inte tar sig hit. För man har inte råd, man har inte den fysiska kapaciteten att ta till de här farliga vägarna som krävs för att ta sig in med nuvarande asylsystem. Jag tycker att det är tyckleri som får råda och det fortsätter än idag. Jag känner mig inte stolt över nuvarande politik, men jag är av helt andra skäl än vad många andra på vänstersidan kritiserar det härifrån. Men Sara, bara ett slut. Jag hade ärkebiskopen Antje Jackelén här igår, Svenska kyrkan. Och hon och hennes företrädare och kollegor med biskopar ute i landet, de har ju stått och gråtit i tv, vädjat nästan på sina knän för att ni politiker ska ändra er i den här politiska vägen. Den här skillnaden mellan Sverige, eller vill säga, mellan Kristdemokraterna och Svenska kyrkan, hur problematisk är den? Ja, så jag är inte medlem i Svenska kyrkan, så jag tänker inte att jag behöver ta ansvar för vad de gör. Jag menar ju att de här kortsiktiga lösningarna som då Svenska kyrkan kritiserar, de är nödvändiga för att hantera den mest akuta situationen. Men för att få ett långsiktigt system så behöver vi ju, jag eftersträvar ju mer reformer. Jag tycker att det är ju uppenbart att alltså, vi kan ju, vårt ansvar handlar ju inte bara om att få in människor över Sveriges gräns, utan också erbjuda dem en framtid i Sverige. Och med den kapacitetsökning som vi, eller den mottagning som skedde förra hösten, så kunde vi inte ens erbjuda tak över huvudet när vi gick mot svensk kallvinter. Det är inte humant. Och det är ingen som kommer bli hjälpt av att vår mottagningskapacitet helt fallerar. Det var krisläge. Och det kommer fortsätta att se en stor migration till Sverige. Då måste man våga säga att vi ska skapa ett system som håller på sikt. Jag saknar fortfarande de politiska rösterna. Vi ser att Danmark, Österrike tar den här typen av initiativ att
övergå till ett flyktingkvotsystem. Och det kan man redan idag. Vi kan säga att vi bör skapa legala vägar till Sverige, men samtidigt så måste vi också stänga de illegala vägarna och det reguljära nuvarande sättet att söka asyl.